So complete server will it till then multiple server then wait ya will inte then tanna serve 6x up till 4 then multiple server na then serve negative 15x although negative fere so yung mas agropera dan so x multiple sarang yung x so x up ay til 2 then mo sa baro negative x o dan positive 8 x o send the dar negative 8 okay agropera o dan harvi 2 so plus 2 yung mo sa multiple sarang first dan som ar idom parenteser na sorry then 2,5 gånger 4, det är 10 x. Och den har vi minus 2,5 x upp till 2. Och sen den minus 4. Och sen det sista plus x. Förenklar vi 6x upp till 2 minus 15 x. Så tar jag med x upp till 2. Den här blir ju 7x, så har vi negativ 7x och sen plus 8. Alltså negativ och negativ där. Och sen vi har ju 20x, så tar vi med 5x upp till 2. Så tar vi med 8 och där med 2x. Okej. Okay. Ska vi se om vi kan hitta någonting som vi kan ta bort. Den, och den, och den är 0. Okej. Okay. Vi har negativ 15x, så där med 7x, och där med 20x, och där med 2x. Ah, nu ser jag också. Här, 8 där, är 0. Och det är bara x som jag har nu då. Och det här är 22. Nej. 22. Negativ 22x. Och där är 22x. De här är 22. De där är 22. Och det är lika med 0.